Jag vill göra en kort film som kommer kretsa kring temat psykisk ohälsa bland unga. Den ska bli ungefär 15 minuter lång och utspela sig i skolmiljö på gymnasiet. Och handla om en ung tjej som har en lärare som ställer krav på henne som hon inte kan uppnå på grund av sin psykiska ohälsa. Så att situationen är då att läraren ställer krav och att det här då triggar igång hennes dåliga mående. Att till exempel behöva gå in på en toalett och få en panikångestattack och sen behöva gå direkt ut och gå direkt till en lektion som att ingenting har hänt. Ja, men det låter intressant. Vad tänker du att publiken ska få med sig av? Ja, men jag vill liksom belysa att det här är väldigt vanligt och det ökar och att det är väldigt allvarligt och att det inte alls behandlas ordentligt i dagens skolsystem. Och jag vill göra någonting åt det. Spännande. Det skulle bli en kvart, sa du? Ja, precis. Så där, tycker jag. Tack. Hej. Hej. Hej.